Good morning, Mr. Shakespeare. Jag ser att du har någonting på gång. Jag har dålig zoom på den här. Jo, nu kommer digital zoomen igång. Mr. Shakespeare är på bra humör. Men det övergår det till vanlig zoom. Kromatiskt. Det blev ganska häftigt det här med farbror Sonys så nya kameror. The Sound of New York. Vi drar ett vax här förresten. Hade jag inte The Great Balls of Fire, då borde jag väl ha någon. Nej, nu har jag tappat bort den. Nu har jag mig själv. Det låter ingen vidare. Skit i det. Och pappa Stalin, han är också glad under mustaschen, säger han. Vad fan. Och jag blev glad på orten. Ja. Magen blev. Det var fin frukost. Bättre än kaffe jag gjorde. Funderar nästan på att diska den här kaffekoppen igen. Ja, nej, det behövs inte.